välkomna till en ny video. Just nu så är jag i Nyköping och den här videon kommer att handla om när jag är idag i Nyköping och ska hålla i någon slags parkour föreläsning säger jag. Men jag ska prata lite grann om parkour. Sen ska de barnen som är där, vuxna människor som är där, jag vet inte vilka som kommer vara där, de ska testa på lite olika parkourövningar helt enkelt. Jag sitter och väntar på min gammal chef som heter Ulrika. Där kommer hon! Såklart, det är din mobbing. Ja. Så? Ja. Fint. Ja. Helt okej. Just nu så är vi i NBVs lokaler. Jo! Och ska hämta projektor och lite ljud. Ja. För jag ska leka parkourprofessor sen. Bästa chefen, för det är chefen, jag vet inte, nuvarande chefen, Ulrika. Ja. Ta solsans. Ja, det är bra. Kan jag göra reklam för sponsorer för det här videon är Claes Olsson. Den här videon är sponsrad av NBV. Ja, precis. Dada! Förr i tiden när NBV hade kontor på ett annat ställe så brukade jag bara komma in och ta en stol och ett bord och sätta mig ner och kalla det för mitt kontor. Jag har lyxigare kontor nu. För nu har jag fåtöljer och en soffa. Nej, videon är inte sponsrad av Claes Olsson, men det är ju NBV som jag är här för den här videon och jobbar för typ. Så vi får se vart vi ska ta vägen härnäst. Nästa stopp, ICA. Resten av grejerna som hände i Nyköping säger vi att det är lite hemligt. Inte att jag var för lat för att kunna filma. Men hur som helst, ni kommer då säkert få reda på det i andra videos som jag gör i framtiden. Nu mot träningsstället. Och just nu så håller vi på att träna. Här är Sofia. Och här är jag. Nu kör vi. Jag och Sofia ger tips, träningstips, eller hur? Träna aldrig när det är varmt utomhus i naturen. Mamma, det blir... Tips nummer ett. Mamma, det är så lätt när man tränar med träning. Man bara tjatar och tjatar. Nu kör vi! Om man har ett däck, eller vad som helst, så kan en person, om man är två personer, så kan en person... En. Ja, två. Uno, dos, ek, dui, one, two. Och vad heter sin en? Så kan en person hålla på med det här. Kör Sofia! Oj! Välta däck. Armhävningar. Hopp! Så jobbar jag med däcket. Så gör den andra plankan. Thank you.
igen. Hej Sofia. Hej då. Nu ska vi. Pappa, nu går Sofia. Nu kommer Ali. Kommer du nu? Ja. Typ en halvtimme sen. Nej, för... Det här ska du få igen för. Det är på riktigt när jag var på toa. Jag sa ju att jag håller på att lägga kablar. Ali kallar nummer två för lägga kablar. Nu vet ni det. Myggor håller på att äta upp oss, så nu skiter vi det här och tänker sluta. Eller vad säger du, Adi? Tack för att ni kollade. Kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal om ni tycker det är något vettigt jag håller på med. Och om ni vill se klar den här actionvideon som håller på att pågå här, så klicka på den här länken här. Så ses vi snart igen, helt enkelt. Hej då! Aj. När jag är lin... Inte Linköping. Nej, Nyköping. Sofia gråter för det är så jobbigt. Jag ser inte. Alltså jag svett i hela ögonen. Men den är död. Den är död. Eller? Hallå. Den lever lite grann. Så. Ska du springa blodomloppet? Och just nu? Nej, jag kan inte ens springa. Jag kan massa grejer. Hör du? Vad gör du? Det ser ut som en lemur eller något. Det är bra. Är inte King Julian, men lemur. Anton! Heja Anton! Nu kör vi. Är du med? Mm. Bra. Ska du säga något? Ja. Ja, men starta. Så förklarar jag. Kör! Kom igen nu. Men du ska bara köra, ja. Du får inte byta. Jag muskler och grejer. Orkar inte bra. Yes. Ja. Och nu fick vi se Pradips orakade tutte. Hej, jag har faktiskt trimmat. Jag kommer stå i planten då. Okej. Okay. Det sker som en. Det där är inte banken. Är du, gör ordentligt. Jo, jättegilla. Kör igen, kör igen, kör igen. Ah, hjärnan sträcker i ärret. Ja, vi är bra ju. Vi ses ikväll när det är läggdags. Okej. God natt, älskling. Hej då. Gå iväg. Ingen utbildning. Hej Sofia, hälsa barnen. Du, jag fick jättemycket ont i magen. Jag vet. Filma inte när jag pratar om någonting annat. Det. Vad hände? Skador? Nej. Tack. Kör, en hand. En arm. Du, kan vi inte flytta den här stenen? Jag tror att det blir lättare än att flytta den här stenen än att hoppa därifrån. Vi måste hämta Gustav. Myggor håller på att äta upp oss. Vad säger du, Ali? Du får offra dig. Myggen håller på att äta upp oss. Så nu tänkte vi sluta. Men börja drick. Så det blir direkt. Aha, okay. Nu håller myggen på att äta upp oss. Så nu tänker vi skita i det här. Eller vad säger du, Ali? Du träffar mig. Ali träffade mig istället för kameran. Myggen håller på att äta upp oss. Så vi tänkte sluta träna nu. Eller vad säger du, Ali? Du missar det igen.